om att ni gjorde en storyline till den här grejen i Globen. Kan du inte säga någonting om det? Hur jobbar ni med det? Det var ju rysligt svårt. Jag skulle stå där på scen och tala om att det som Jimmy Åkesson har sagt i 2-3 år, det är fullständigt rätt. Det var ju själva utmaningen. Och få Globen att ställa sig upp. Ja, jag skulle ställa mig upp och säga, hur gör man det? Va? Att det är ju inte klokt att vi inte har försörjt UNHCRs flyktingläger med pengar. Inte för att det inte ska komma pengar till Sverige, men man ska inte lämna hungriga unga män med ansvar för familjen liksom i ett flyktingläger och skämmas. Det är ju ren rekryteringsgrund för den så kallade ISIS här, va? Det är jättedumt gjort, va? Genuint dumt. Och den här låsningen vi har fått i Sverige, att man får räkna av flyktingmottagande som bistånd, va? Man snackar om att man ska ha accountability, va? Det betyder ju förmågan att sätta kostnad på rätt konto. Och det saknar man ju då när man håller på att plocka det här från det hållet. Nu är det klart att om man måste få fram 8 miljarder för flyktingmottagaren kanske man ska ta en del från biståndet, en del från militären, en del från forskningen på Karolinska institutet, som jag brukar säga, bara för att inte skylla på någon annan, va? Eller varför inte mediaforskningen till exempel. Och det här då, när jag såg, sen när man börjar köra med det här lättköpta, vad flyktingsmugglarna är otäcka. När vi har lagt upp ett system som är fullständigt uppenbart när man tittar på det, att vi är jättesnälla mot människor när de kommer hit. De får 500, eller de kostar 500 spänn om dagen. De får inte 500 kronor om dagen. Och sen så gör vi allt man kan för att de inte ska komma in. Fullständigt ogenomträngligt Arlanda har vi. Och sen så sätter ungrarna upp ett litet taggtrådssax som det ändå går att krypa under. Det går ju inte att göra på Arlanda. Det går inte att krypa under incheckningsdisken. Och så säger jag det, och då blir alla olyckliga, för det är liksom en storyline det har blivit, va? Och det är ju konstruerat det här. Att om du går genom den här fruktansvärda hinderbanan där några kommer att förlora sina barn som drunknar i havet, va? Och du tar alla dina pengar du har, det ligger mellan 20 000 och 100 000 kronor kostar nu. Då får du komma hit till Sverige och så får du svenskt uppehållstillstånd. Det är ju ett väldigt knäppt system, va? Och det fungerade när det var ett litet flöde. Det fungerar inte nu, va? Och varför jag var motiverad att säga någonting, det är för att tyvärr är sannolikheten att det här kommer att bli mycket värre, va? Men hur tänkte du då när du satte ihop den där framställningen så att du inte skulle få... Ja, vi tänkte det att vi måste ju förstå att vi ska ta emot människor. Först gick jag fram och så tänkte jag måste få lugn på det hela. Det var inte så väl planerat heller. Men Ola sa du måste få lugn på dem. Och jag har varit svärdslukare så jag vet hur man får tyst på 12 000 människor. Får jag be om ett ögonblick av absolut tystnad. Man kan få alldeles tyst på en publik. Man bara lugnar sig lite, va? Och då förstod jag visste inte så mycket, men jag såg när Filip och Fredrik de snackade. Så jag svarade dem kortsiktigt också. Jag var bara fokuserad liksom. Men nu måste jag få lugn. Och så måste jag säga att det här var allvarligt det jag ska prata om. Det är fruktansvärt allvarligt. Och så kom vi på att vi sa att de här människorna som flyr och utsätts för sådana risker, de får oss att förstå vad kriget är, va? Då kunde vi liksom skildra de här inte som några skurkar som försökte få förmåner, men de var modiga, va? Och de gjorde allt för sin familj, och då fattade vi som levde så här hur illa kriget var, va? Och så delade vi, det var Ola som kom på att vi skulle dela in Globen. Tyvärr gick inte belysningen så vi fick inte det att fungera på media. Vi ska försöka göra det i postproduktion nu. Och så visade jag det, för Globen var då Syriens befolkning var den var 2000, så tog jag tredje främsta raderna fick resas upp. Det var de som är i Sverige. Och de levde sig så in i det, så när jag stod där så bara tittade de på mig, va? Men då hade vi bestämt oss att då skulle jag säga välkomna till dem, va? Då fick jag lämna den lilla konstpausen och då fick jag applåden, va? För då var grundbudskapet för hela sammanhanget, det var vi välkomnar er, men det är ju inte där huvudproblemet var. Och sen visade vi då faktumen att det var 3% som har kommit till EU. Och sen var det Ola som tvingade att ta fram siffrorna då. Så var det 500 kronor för var och en som kommer till Sverige. Och 25 kronor skulle det vara i flyktinglägret, men vi har bara betalat 10, va? Och sen har ju allihopa snappat det här nu till slut, va? Att det jag säger är precis det som Sverigedemokraterna har sagt. Men då sa vi, det var Olas formulering, vi får inte låta Sverigedemokraterna få monopol på en sanning, va? Det är väldigt farligt att göra det. Och då blir man någon slags sådär, det kan man inte säga för det har han sagt, va? Men om vi först beskrev oss med hjärtat och vi förstod de här människorna med inlevelse och vad det var, och sen gick därifrån och förklarade att det här gör ju att vi förstår det. Och på slutet sa han, det allra anmärkningsvärdaste jag sa, är det några som har förstått det. Jag sa att vi ska inte få slut på kriget, vi måste vinna kriget, va? Jag sa att vi måste vinna kriget mot Islamic State.
Och det är något som jag tror vi inte har tagit till oss än. Vi måste ha infanterisoldater som vinner över dem alltså. Och det är en sån där